Dagens musikgäster är Bo Kaspers orkester som under 20 år har satt ord och musik på svenska folkets lycka och vemod. Du och jag är vi ett annat slag, är vi ett undantag. Färgad bil, en bomb i motsatt fil. Vi sitter i samma bil, många sådana för en stund. Ta det slut på en sekund. Jag har velat... Jag hade inte sett den här bilden på ett tag. Nej. Ja, var det kul att se? Ja. Varmt välkomna hit ska ni vara. Så jag måste säga, jag älskar verkligen mitt nya jobb på TV4. Bo Kaspers orkester. Ah. Ja, jätteroligt. Jag vet inte om vi kanske har sett... På den andra kanalen? Ja, den pratar vi inte om. Ja. Nej. Vet ni vad? Den avslutande där var ju vi sitter i samma bil. Mm. Och jag utlovade lite innan där att vi måste ju faktiskt börja med frågan. Ni, om man tänker på när den här bilen var ny och hela den resan som ni har gjort fram tills idag. Hur lyckas ni hålla ihop? Hur har man suttit i samma bil hela den här vägen? Bosse. Mm. Till detta är vi nödda och tvungna, annars så går det åt helvete. Ja, men på något sätt... Vad har ni för roller i bilen då? Ja, men alltså, vem är det som är kartläsare? Ja, alltså, allvarligt, för att vi sitter ju i den här bilen och vi kan som inte börja... Vi måste hålla ögonen på vägen, måste vara någorlunda fokuserade. Vi gillar ju resan, det är vi överens om. Mm. Men det gäller bara på något sätt att fokusera, för annars kör vi i diket. Och då, ja, det var det hela. Vi var ju på väg åt samma håll i alla fall, ja. Så vi hoppar in i samma bil. Har ni kört i diket någon gång då? Sladda lite. Sladda gör vi. Runt. Något hjulpar kan väl ha glidit på sidan av. Man vaknar upp när man kommer och bara brrrr i kanten. Ja, just det, jävlar. Vi får skärpa till oss lite. Och nya skivan som släpptes i fredags. Vad kan man säga om färdriktningen? Jag tycker att det är... Redo att gå sönder heter det, som Mats kläckte här. Det är jättebra sägt som det blev Bosse skrev en text om sen. Att vi mår tillräckligt bra för att liksom våga igen saker i bandet och i privat också, tror jag. Mm. Så det är lite ljusare platta, lite mer energi kanske. Och liksom. Men lite tittar bakspegeln är det ju. Ja, det är det ju också. Ja. Musikaliskt är det ju kläderna vi har klätt låtarna i. Är ju lite tillbaka till första plattan kan man ju säga. Men inte så där att vi tycker att det är en tillbakablick, utan det är bara att vi spelar så jäkla bra ihop, tycker vi. Så att vi har tagit den enklaste vägen på det sättet och roligaste vägen den här gången. Men om man återgår till titeln där, vad var det, hur kom det sig? Ja, berätta då. Ja, det var egentligen bara så där som livet är. Man har varit med om skilsmässor och annat för några år sedan, så började man känna sig... Ja, det kanske kan fungera. Det var en grå lögn, alltså, det var inte ens en vit. Men... Man kan peppa upp sig genom att säga något sånt. Därav styrkemannen på bilden där. På ja, men plattan. Verkligen. Han är väldigt... Eugen Sandow. Ja, och hittar ni honom då? Google. Nej, det är på plattan. Det hade varit bättre. Nej, men han var en styrkekarl på slutet av 1800-talet. Som. Vi tyckte lite grann det här att han ser både... Han är både kraftig men fundersam på något sätt. Mm. Och det är väl det som lite grann att reda och gå sönder. Att man, det är inte bara att, åh nu jävlar ska vi. Utan också med en viss eftertänksamhet som man är redo för att som ta itu med grejer. Sådär. Ja, eftertänksamhet. Men jag som har lyssnat på er länge, jag hör också just det här muntra liksom, energin och ändå de glada tonerna i den här nya plattan. Ja, men det var väl något så här, som vi sa innan, att vi ville... rent musikaliskt i alla fall. Så, ha mycket spelglädje. Spela det som vi kanske är allra bäst på någonstans. Sitta vid våra egna instrument och spela och ha kul. Vi har väldigt kul då, tillsammans. Och bara låta det liksom flöda. Mm. Och sen ta med oss det till studion istället för att... Ibland så hamnar man så mycket i dator sen och det ska... Så. Nu var det liksom tagningar.
Hur lät det när man hamnade i datorn, sa du? låter det i datorn. Man kan ju säga att det är vårt shit. Om du pratar om att hur har vi lyckats stanna i samma bil, då, så är det här att spela är ju vårt shit, har varit det hela tiden. Mm. Och... Det var ett bränsle. Ja. Mm. Ja, vad fint. Det är lite göteborgskt här. Men om man ser på de olika rollerna, då måste ni också vara väldigt trygga i, tänker jag, efter alla dessa år. Men är det någonting i nya plattan där ni har kastat om, eller vad har ni ändrat på? Eller experimenterat, kanske? Mm. Jag tror att den stora skillnaden som vi har från det här, det var att vi verkligen skrev låtarna färdigt. Mm. Annars är det ganska lätt, och det känner säkert de som skriver musik själv, att man har kommit en liten bit och så går man in i studion och så säger vi gör det färdigt sen. Men nu var vi verkligen sådär, nu kunde vi låten, vi repade låten och så spelade vi in låten. Mm. Egentligen låter det oerhört banalt att ja, men det är väl klart man gör så, men det är lättare sagt än gjort faktiskt att göra det. Så, mm. Men det har vi gjort på den här skivan, och det är faktiskt första gången vi har jobbat på det sättet. Är det någon låt som du är extra stolt över? Alltså, det som är väldigt kul med skivan, det är att det är så jäkla många låtar som vi tycker är, fan, det här är ju en knallåt ju. Och det märker vi lite grann när vi är ute och försöker att spela låtarna lite grann nu, så att då blir det som, nej men vi måste ju köra den och vi måste köra den. Men det är klart att vara ung som plattan öppnas med, det är ju en, den är vi väldigt nöjda med, som den stämningen som absolut. Är. Den är ju också både nostalgisk tillbakablickande också, men till våra unga, du vet, som de börjar ju komma upp i den åldern nu, så att världen ligger framför dem och det är en enorm resa de ska göra i sina fordon. Någonstans där ni var också kanske när ni började. Ja, gud. Och att man är också med skräckblandad förtjusning på något sätt. För att man, bara ni gör som vi gör. Vadå typ. Ja, alla jävla korkade grejer man har gjort. Alltså. Det är ju tur att man sitter där överhuvudtaget. Jo. Finns det en nästa generation av Bo Kaspers där bland era ungar? Kanske det. Ja, men jag sätter ihop ett band snart. Ja, jo, alltså, jag har också tänkt det där lite grann. Att man, när kommer ett band som låter lite grann som oss? Jag har inte hört det riktigt alltså. Än i alla fall. Nej, varför inte det? Ja, du ska ju kunna lira till att börja. Men då, alltså, nu är det inte jag, utan ni, de spelar jävligt bra. Det där, så där säger han jämt. Ja, men så det är väl just den här att hitta den här spelglädjen och i det, men också försöka hitta någon substans i det, och det tycker vi lyckas ganska bra ibland i alla fall. Absolut. Ganska ofta. Speciellt på den här plattan. Ja. Mm. Är det något som du är extra stolt över? Ja, men det som Bosse sa, det finns flera låtar som man verkligen säger, man blir så här, men det här är ju bra. Det här är kul att lyssna på. Men någonstans har vi har sagt i, jag tror det är 15 års tid, så här, vi ska göra en discoplatta. Och vi har liksom aldrig lyckats. Men nu har vi faktiskt, på den här skivan har vi fått till en riktig discorökare, tycker Vilken jag. Vilken tänker du på då? Den heter Diskotek. Fantasi för oss. Men det finns ju dessutom ingenting som heter diskotek längre. Utan man går väl på klubb idag. Ja, precis. Så det låter verkligen diskotek om discolåten. Ja. Och nu ska ni också ge ut spela. Ja. Ja. Ni kommer inte tröttna på varandra framöver? Nej. Ja, bra. Och så ska ni också vara med i galan för cancer, forskningen här. Varför är det viktigt att vara med där? Ja, så dels har vi jättemånga, dels släkt och min brorsa gick vi bort i cancer. Men sen har vi också jättemånga våra musikervänner som har gått bort på ganska kort tid. Man blir alltså, det verkar som otroligt tomrum efter dem, för de har ju spelat med så jättemånga människor och vi har spelat med dem och så är det de bara borta, det är vi, alltså det har hänt oss, det händer runt omkring en hela tiden, och därför känns det väldigt bra att vara där. Men som du sa också, Mats, att komma ihåg att väldigt många blir botade också, alltså det är inte bara att det är många som har blivit hjälpta, och det är det som är otroligt viktigt att stödja också. Och ni kommer vara med och spela live på galan. Mm. Det är vi jätteglada för, som sänds i vår systerkanal. Och så är ni också här kvar i programmet och kör en låt till lite senare. Tack. Mm, jätteroligt. Varmt tack för att ni är här. Tack.